Pedagogiska hörselvården är en samlad länsresurs för hörselskadade, döva, dövblinda samt personer med tinnitus. Efter diagnos och eventuell hörapparatutprovning kallas länets hörselskadade till en fördjupad habilitering eller rehabilitering på pedagogiska hörselvården. Inom den pedagogiska hörselvården samordnas medicinsk, pedagogisk, psykologisk, social och teknisk kompetens. Inom pedagogiska hörselvården finner vi olika yrkesgrupper såsom kanslist, pedagoger, kurator och psykolog. De bistår med exempelvis information kring tekniska hjälpmedel och med stöd i form av samtal och rehabiliteringsdagar. Verksamhetens mål i arbetet med barnen och deras familjer är att föräldrar utvecklar kunskap om hörselnedsättningen hos sitt barn så att de känner sig trygga i sin föräldraroll. Att barn och ungdomar utvecklar medvetenhet om sitt funktionshinder och blir trygga i sin identitet. Verksamhetens mål i arbetet med vuxna är att individen utvecklar kunskap och insikt om konsekvenserna av hörselnedsättning, tinnitus och ljudöverkänslighet. Vår främsta uppgift är att tillsammans med patienten föra en process där brukaren själv är aktiv tillsammans med hörselvården och att det resulterar i att man till exempel kan fortsätta sitt yrkesliv på ett så optimalt sätt som möjligt. För de som har en kombination av grav syn- och hörselnedsättning finns teamet för syn- och hörselskadade och dövblinda. Det kan till exempel handla om stödjande samtal, ledsagningsteknik, punktskrift, varseblivningssystem i hemmet och stöd i kontakt med olika myndigheter. Hej, jag ringer från bildtelefoni. Jag ska förmedla här ett samtal till dig.